Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen. Det här är Subnautica. Där vi precis har gjort en ny syretank. Och är på jakt efter sulfur, eller svavel som det heter på svenska. Och det går så där just nu. Vi hittar saker men inte riktigt det jag vill, så att säga. Och så får vi akta oss, så kan vi katsefiska. Titan. Åh, hej. Koppar man. Se att det är sulfur i en här. Bly, silver och guld. Ja, nu är vi rika. Men det spelar inte så stor. En sån där var det vi skulle akta för. Go, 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 go. Aj, aj, aj. Hård. Jaha du, nu vet vi vart vi... Ah! Idiot! Jaja, nu vet vi vart sulfur kommer ifrån i alla fall. Det är inte från storken. Nu ska vi bara åka och hämta en sån där... gul blubb. Som jag inte riktigt kommer ihåg vad den är. Men... det fanns ju ganska nära den här podden i alla fall. Sån här. Sån här. Där. Titta vad fint. Hej hej. Du behöver inte kaxa dig. Då får du tugg med min kniv. Ja. Tratthål. Sitta där och vara kaxig va? Kom och smaka. Thank you. Hade vi fullt... Whoopsie popsie. Hörru! Vart hade vi... Där hade podden. Surfer har vi. Krälranka. Wow. Men det var inte provexemplar vi ska ha egentligen. Utan vi ska ju ha själva grejen. Det har vi där borta. Jag tror vi får kniva upp alltså ändå. Sen så jädrar, där hade vi massa såna där äckelhål. Inventory full. Därför, okej. Okay. Kan vi dumpa något rattigt här då? Dumpar såna prover. Kan vi få den här nu? Tack. Hej. Thank you. Och så simmar vi hem. För nu jädrar ska jag göra repair tool. Det var intressant att man fick... Fosforn från så här kamikazefiskarnas bon alltså. Har du säkert skrivit i kommentarerna, men jag har missat i så fall. Tratt som är, jag läser ju alla, men sen ska jag ärligt talat säga att det här är faktiskt förinspelat också ganska långt. För jag är på semester. Så, borda flyktkapsel, thank you. Personligt verktyg. Vägledningsverktyg, okej. Okay. Nu ska vi se. Vi behöver först göra... Okej! Det var så man gjorde fibermaskan. Vi behöver silikongummi, tack. Schmack. Och sen då kan vi göra verktyg och svets. Thank you! Repair. Nej, inte pilla där, ser du. Hur reparerar vi då? Thank you. Okej. Okay. Thank you. Status okej. Oj. Det kommer gå ta lite tid innan vi blir räddade helt enkelt. Aha. Då har vi gjort det. Vad är nästa mål nu då? Vattentätt skåp. Okej. Okay. Vi ska se. Vi behöver ska se verktyg. Vi har utrustning här då. Standard rot på tank. Första hjälp. Fibermaskar var det jag ville göra. Återanda, det här ska vi se. Kabelsats och
fibermaska. Ska vi se vad vi behöver för kabelsats. Det kan vi redan göra. Fem. Och då ska vi gå och skära sönder en sådär tratt igen då. Hur ser det ut i övrigt i inventoriet? Ja, det ser trattigt ut. Har vi något bra här? Vi behöver vatten. Har inte jag vatten här? Tack. Så, ska vi bara dumpa av lite saker så. Och sen tar vi drickvatten här. Puff. Thank you. Och sen ska vi hitta då såna där långa trattar igen. För att få det där. Vart var det nu då? Jag har ingen riktigt bra kompass känner jag. Där har vi det. Tack. Och så har vi en sån här stalker där, vet du. Ja, du är stark. Om du ens försöker så försvinn, säger jag. Vem är aggressiv alltså, hä? Hård. Och jag tror den där breeder-grejen gör att jag faktiskt kan andas ännu mer under... vad heter det? Under vattnet. Kom då! Kaxis. Hörru. Skulle inte ha kaxat. Så. Och hej. Fabrikator, tack. Tillgångar. Grundläggande material. Fibermaska. Thank you. Personligt. Utrustning. Återandare. Jag ska säkert uppgradera den där också. Ska vi se. För att om jag förstår det rätt så får jag då... ja, diving deeper. Vad bra. Kan vi självskanna och se om vi kan få något kul av det? Det är väl bara hur vi mår, eller? Personligt. Utrustning. Fenor har vi. Återandare behöver vi inte. Flytande luftpump. Okej. Startpunkt. Okej, då kan man bygga en grej som man kan andas där nere. Maskiner då. Det jag vill göra är då en Seaglide. Det blir smörjmedel och batteri. Och vi kan inte göra något av dem. Vad behöver vi för batteriet nu då? Vi börjar med det. Battery, syrasvamp, två stycken har vi. Så det är egentligen skaffa såna där pods från det där. Det har vi gjort tidigare. Se om det finns något här. Kom igen. Show där. Nej, jo. Här har vi det. Kanske man ska åka till moderskeppet och försöka reparera lite också. Att inte den exploderar i mitt ansikte. Jag får med den kan göra det. Vi ska se här om... Klusterfrö, tack. Hej, hej. Du missade mig, du. Spring iväg till mamma nu. Ja, där hände det, ja. Exakt. Är det det som gör att jag dör nu? Det är lugnt. Det är lugnt. Det är en massa radioaktivitet här dock. Radiation suit måste vi göra då. Bly och fibermaska. Tur då att vi kan göra lite fibermaska. Ska vi se. Fiber. Nej, det där var silikongummi, säger du. Det där var helt fel. Usch, idiot. Vi behöver en till provranka eller vad den heter. Där har vi en. Vi behöver en till. Aha. Radiation suit. Ja, ja. Vi bara får en slott här. Glas ner. Smask. Och sen batteriet var syrasvamp. Kan vi ta en då. Ge en syrasvamp. Eller två är det kanske.
Battery. Thank you. Jag kommer inte ens ihåg vad jag höll på att bygga, men jag vet att jag behöver sånt där kluster. Och vad jag skulle göra. Just det, den där gliden var det. Och den hade vi här. Smörjmedel. Och jag gjorde silikon istället. Det är bara simma tillbaka hit. Hämta sånt där så vi kan smörjmedel. Sån där kackstratt. Lika bra att gå offens på honom. Ah. Wow. Hörru du, släpp mitt metallskrot. Hörru. Släpp mitt metallskrot, säger jag. Hård. Ge hit, tack. Inventory full. Vad ligger här då? Creature egg. And don't you come back. Oj, blev du upprörd över att jag pillar på ditt ägg där, eller? Okej. Okay. Båda två blev rätt upprörda faktiskt. Kommer ni hit så får ni smaka kniv. Det vet ni. Gud vad ni jagar då. Wow, hej hej. Alla är verkligen jättearga på mig. På grund av det. Vi får gå hem då. Då ska vi se. Schemack. Fabrikator, tack. Smörjmedel. Thank you. Thank you. Boom, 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 boom. Power, Susan Hazen. Tackar. Då ska vi se, då var det en stycken sån vi ska ha. Och då är fibermasken. Och då behöver vi två stycken sånt där. Men. Wow, hörru du! Stick! Stick, säger jag. Varför jag förstörde ert ägg så behöver inte bli så jätteaggressiva. Ta några sådär rankor här. Och värsta skannen här uppe också. Coolt. Lika bra att ta lite, tänker jag. Tråd fullt. Då har vi två stycken. Det var där vi kunde ta. Åker vi hem igen. Rum, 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 rum. Mycket mer effektivt. Det tackar vi för. Hopp. Fabrikator, tack. Utrustning. Och då behöver vi maska där. Då var det två stycken till och med. Jag har en. Då är vi två stycken till. Ja, ja. Nu går det igen så snabbt när vi har den här. Och ni vaktar fortfarande här. Och då har vi en. Jag behöver en till. Inventory fullt. Bort med dig. Sen när vi har stråldräkten, då ska vi faktiskt åka till där och se vad vi kan hitta på. Hopp. Ah. Fiber. Thank you. Personligt. Utrustning. Strålskyddsdräkt. Gud vad du tog tid då. Thank you. Och då har vi strålskyddsdräkt. Tack så mycket. Strålningshjälm. Okej. Okay. Får läsa här då. Så får du vara kvar där ett tag. Då åker vi till Aurora eller vad det heter. Go go.
Se hur vi kan salvagea och vad heter det? Rädda och eventuellt reparera. Vi är framme snart. Fin hopp. Känns som det här ligger hur långt bort som helst. Vi åker ju framåt liksom, men... Så börjar vi närma oss. Vi ser om vi hittar något att scanna. Vad var det? Wow. Där fixade du lite sånt åt mig. Det gillar vi. Tack. Thank you. Thank you. Det var tomt. Kaffemaskin. Det vill vi ha. Det är gott. Thank you. I guess. Kylskåp. Här är någons stackars foto som ligger och blir blött. Ska vi se vart var själva... Där är vi ännu mer grejer. Skåp, en boll, gräv trap fragment, okej. Okay. En av två, då tar vi den också då. Thank you. Gravtrapp, jag vet inte riktigt vad den gör. Ja, jo, vi ska kolla på det. Har man redan blueprinten så får man alltså grejer. Det var ju snällt ändå. Där låg det något, va? Seagliden har vi redan. Så fick vi lite delar så. Tack. Eller delar, vi fick material. Thank you. Hoppar. Ska vi gå upp här också och se om vi kan... Där hade vi den. Upp. Vad är du för något? Bly. Special equipment. Okej. Okay. Proviantlåda. Okej. Okay. Vi behöver ändå dricka lite. Så vi slänger ut en flytare. Du ser farlig ut för övrigt. Aha! Metall. Har vi någon ingång här eller? Ursäkta. Hallå, är det någon hemma? Vad har vi här då? Salt. Nej, kan vi salta mat? Men. Explosionskanon. Okej. Okay. En till och vi får ett nytt blueprint till den. Vi måste ha farlighetsfiskar där, typ den där. Kvarts. Finns det ens en ingång? Runt hela tratten bara för att... Excuse me, do you have a door open? In this region now, Spars, the Aurora's radioactive fallout will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next 24 hours. Okej, vi har dygn på oss att fixa den här båten. Här ser det ut att vara lite öppet, va? Eller?
Hello? I want to please come inside here. Can you please open? Because now I'm just wasting power. Eller är det bara för att jag använder den här kanske? Vi ska se. Nej, det var det inte. Hej, hej! Du skakar, du håller på här. Det här ser ut att kunna gå igenom, men det kan vi inte. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. På djupa vatten och så vidare, va? Vad? Du, låt mig va. Upp. Snabbt som satan nu då innan vi blir attackerad av tratthålet. Och hej, hemma! Men sen då liksom? Det är väldigt mycket trasigt. Tur att det inte var här när det exploduttade. Att simma hem och sen kommer ju ta en evighet. Jag skulle vilja liksom bara upp och i. Där är någon typ av krabbor. Hej, hej. Vad är ni för några? Jag var skanna. Nej, det fick jag inte. Nej. Jag bara vill skanna det lite. Se vad det är för något. Cave crawler. Hörru. Jag tog vägen. Tack. Grottkrypare. Kan du dö eller? Gud vad ni var många då. Vad ont ni gör då. Jag var låst. Jaha. Härifrån då? Det vet inte jag. Äckel, hård. Det hjälpte ingenting faktiskt. Hopp! Jag kära tittare, vi stannar här för idag. Vad gör jag härnäst? Undrar jag. När jag är här. Lämna gärna en kommentar. Tryck också gärna tummen upp. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt nästa avsnitt. Hej hej!